Ja må han leva. Ja må han leva. Ja må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva ut i hundrade år. Och när han har levat. När han har levat. Nej, oj, buller. Nej. Var det tårta idag? Nej. Det var svårt att få med en tårta, tänkte jag. Ja, grattis. Hur gammal är du nu? Ja, unga, 27. Är du 27? Fan, det känns ändå som att du är en evig 23-åringen. Får man ta det som en komplimang? Ja, det. Än så länge i alla fall. Fan, har du sockerbiten i munnen när du dricker kaffe? Ja. Det är gubbigt. Ja, det är gubbigt här. Det är bara Emils pappa som har. Ja. Emil Lundberg. Det ska vara annat socker, det här gamla. Jaha. Hårda. Ja. Så då smälter den så fort, eller? Ja. Vad fan, har du fått en matta för 12%? Nej. Det är så här när man inte är här. Det har jag haft ett tag. Det händer saker här. Ja, det händer saker. Ska du åka någon skridskor idag? Jag vet inte. Jag får den på mig. Du kom bara hit för att det kunde bli tårta. Har du en rulle fortfarande? Nej. Nej, men det kommer att bli klart nästa vecka. Nej! Tjena, Johan. Jag hade ju fel bild. Ja, men det hade ju... En jävla land. En gammal från 1989. Ja, precis. Ja, precis. Ja, det är generöst. Så där, de där brackorna är typ figursida för dig, va? De här, nej. Ja. Jag har vikt upp dem nu när det snö. Ja, ja. Fan, mina nya skor. Ja. Du har fått dem. Annat, nej, vi har klyschor där fan cykeln. Det är typiskt, när någon ställer undan cykeln, så jävlar ska man... Ja, då ska cyklas. Ja, det var ju snyggt. Den var den ställde bort då, 3 veckor sedan. Hej! Curry, du är ju inte här så ofta, så du är helt... Jag kommer inte ikväll, men om det är okej för att jämställa spelkast och det här. Du ryktas som att du dumde bort någon solklart mål i lördags. Det var inte inne. Nej, såg inte. Tjena. Oj! Högst betalda ETS. Ja, då kommer man. Emil gjorde mål 10 sekunder efter avlåsningen. Men du, dumde du bort ett mål eller? Nej. Emil tog bollen 10 sekunder efter avlåsningen och gjorde mål. 10 sekunder? Kryddar historien eller? Lite. Ja. 7 sekunder. Vart tar du telefonen? Du kan köpa en sån till mig. 5 kronor. Du får ett par skor här. Skriver du 19 på min. 89 på din. Så sitter vi ihop. Åh. Trixigt. Tänk så bryter jag. Om du är med. Har vi tippat idag den där fina B-stånden? Ja, precis. Han har fått en riktig bortdömd. Vilken skola då? Hur många mål assist har du gjort, Olle? Är det karma eller? Är det det som gills? Man får fråga ifall. Har du gjort en mål? Det är bara det. Fråga dem.